Dagens evangelium. Allsmäktige evige Gud, låt påskens mysterium fullbordas i oss så att alla de som i dopet blivit födda till det nya livet under din skyddande hand bär bestående frukt och uppnår evighetens glädje genom din son Jesus Kristus. Läsning ur Apostlagärningarna. Då lärjungarnas antal ständigt växte började de grekisktalande judarna klaga över att de infödda judarna åsidosatte deras änkor vid den dagliga utspisningen. De 12 kallade samman alla lärjungarna och sade: Det är inte riktigt att vi ska försumma Guds ord för att ordna med måltider. Nej, bröder, välj ut 7 män bland er som har gott anseende och är fyllda av ande och vishet, så sätter vi dem till sådana uppgifter. Då kan vi själva ägna oss helt åt bön och åt ordets tjänst. Alla de församlade gillade förslaget och de valde Stefanos, en man fylld av tro och helig ande, Filippos, Prokoros, Nikanor, Timon, Parmenas och Nikolaos, en proselyt från Antiochia, och förde dem fram till apostlarna, som bad en bön och lade sina händer på dem. Guds ord vann spridning och antalet lärjungar i Jerusalem steg kraftigt. Även en stor mängd präster började omfatta tron. Så lyder Herrens ord. Herre, låt din nåd vila över oss, ty vi hoppas på dig. Jubla i Herren, ni rättfärdiga. Lovsång anstår hans trona. Tacka Herren till lyrans klang. Lovsjung honom till 10-strängad harpa. Herre, låt din nåd vila över oss, ty vi hoppas på dig. Herrens ord är rätt, och allt vad han gör är gjort i trofasthet. Han älskar rättfärdighet och rätt. Jorden är full av Herrens nåd. Herre, låt din nåd vila över oss, ty vi hoppas på dig. Herrens öga är vänt till dem som fruktar honom, till dem som hoppas på hans nåd. Han vill rädda dem från döden och behålla dem vid liv i hungertid. Herre, låt din nåd vila över oss, ty vi hoppas på dig. Läsning ur Petrus första brev. När ni kommer till honom, den levande stenen, ratad av människan, men utvald av Gud och ärad av honom, då blir också ni till levande stenar i ett andligt husbygge. Ni blir ett heligt prästerskap och kan frambära andliga offer som Gud vill ta emot tack vare Jesus Kristus. Det står ju i skriften: Se, på Sion lägger jag en hörnsten, utvald och ärad. Den som tror på den ska inte stå där med skam. Äran tillfaller alltså er som tror. Men för dem som inte tror har stenen som husbyggarna ratade blivit en hörnsten. En sten som de snavar på. En klippa som de stöter emot. De stöter emot därför att de inte lyder ordet. Så är det förutbestämt för dem. Men ni är ett utvalt släkte, kungar och präster, ett heligt folk, Guds eget folk som ska förkunna hans storverk. Och han har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Så lyder Herrens ord. Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig.
Läsning ur det eviga evangeliet enligt Johannes. Vid den tiden sade Jesus till sina lärjungar: Känn ingen oro, tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Skulle jag annars säga att jag går bort för att bereda plats för er? Och om jag nu går bort och bereder plats för er, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig, för att också ni ska vara där jag är. Och vägen dit jag går, den känner ni. Thomas sade: Herre, vi vet inte vart du går. Hur kan vi då känna vägen? Jesus svarade: Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Om ni lärt känna mig, ska ni också lära känna min fader. Ni känner honom redan nu och ni har sett honom. Filippos sade: Herre, visa oss fadern. Det är nog för oss. Jesus svarade: Så länge har jag varit tillsammans med er och ändå känner du mig inte, Filippos. Den som har sett mig har sett fadern. Hur kan du då säga, visa oss fadern? Tror du inte att jag är i fadern och fadern i mig? Det ord jag säger er, dem talar jag inte av mig själv. Fadern i mig, fadern är i mig och utför sina gärningar. Tro mig när jag säger att jag är i fadern och fadern i mig. Eller tro åtminstone för gärningarnas skull. Sannerligen, jag säger er, den som tror på mig, han ska utföra gärningar som jag och ännu större. Så lyder Herrens evangelium.